Newton 67 eller 6226 skriv utan prefix så har vi A 2 kilogram. Kilo betyder tusendel så har vi tusen, inte tusendel, tusen. Och på till 3 där, gram. Så har vi 2 multiplicerar med tusen gram. Så har vi 2000 gram. B 5 kilo watt. Så har vi 5 multiplicerar med 10 på till 3, det är tusen fortfarande watt. Så har vi 2, 5, förlåt. 5 multiplicerar med 1000 watt. Så har vi 5000 watt. C. Har vi 3 megabyte. Det vill säga mega betyder miljon, 10 upphöjt till 6. Byte, så har vi 3 multiplicerar med 1 miljon. Byte, så har vi 3 miljoner. Byte. D. 35 megawatt. Det vill säga 35 miljoner megawatt. Så har vi 35 miljoner då. Vad? Så.